allihopa. Jag heter Johanna. Det här är mitt hela namn. Och då brukar folk fråga mig, är det Bond? Har det med han att göra? Men då får jag säga nej, för det har faktiskt med dem att göra. Det är alltså Bond, inte Bond, egentligen. Nu kanske ni tänker, vem är det hon pratar som? Det är ju som i den där filmen. Du vet ju inte ens vad jag arbetar med. Ja, då. Jaha, ja, men vad gör jag då? Men var inte så aggressiv. Vad arbetar jag med? Men lugna ner dig. Du jobbar med data. Data? Vad då data? Ja. Ja, du jobbar med data. Jobbar med data. Ja, så jag kommer alltså ifrån Dalarna. Nu har jag kommit hit och ska börja den här nya spännande grejen. Och inför det känner jag ju ungefär så här. Ah, jättekul. Det, sånt här chans får man bara en gång i livet, tänkte jag.